Ja, jag tänkte visa hur man gör en omelett, nämligen en fransk omelett. Här finns det ju en del olika skolor hur man gör, men jag kommer visa en variant som ska gå väldigt fort. Till det här behöver jag ägg och vatten bara och lite salt. Till 3 ägg ungefär 1 till 2 matskedar vatten. Bara. Tänk på att ägg suger åt sig salt väldigt snabbt, så det är hellre att man tar lite mindre och saltar sen på själva omeletten. Eller om man har ost i och så vidare så blir den salt ändå, eller bidrar med sälta. Slå ut. Man fortfarande ser att äggulan är lite levande här i, att man inte har gjort det till en homogen smet. Stekpanna, olja i. När äggen kommer i kontakt med oljan så vill jag att de ska liksom fluffa upp och jag kommer ganska snabbt vispa ihop den här omeletten. Och så vill du behålla den lite krämig i mitten. Så ser ni här hur äggen vill fluffa upp. Så hela tiden göra små fickor här som ägget kan rinna ner i så att den koagulerar så snabbt som möjligt. Och så kan man hjälpa till att vika här. Tar man pannan, skakar ner och så viker vi över den. 1 minut.